Vi rullar vidare inrikes. Tobias Billström har ju varit i blåsväder den senaste veckan, precis som vi pratade om lite grann här innan föreställningen började. Han har ju både hunnit säga emot sitt eget förslag och sina egna åsikter den här veckan. Men med oss idag har vi två retorikexperter som ska förklara för oss vad han har sagt och vad han menar med det. Den ena tycker att han har agerat strålande, den andra tycker att han har reagerat mindre strålande. Välkomna, vi har två experter, en här och en här. Tack så mycket. Bra. Härligt. Ni har ju också till er hjälp tagit med lite visuella verktyg som vi ska använda. Du Therese, du tycker att Billström har agerat strålande. Ja, på vilket absolut. På vilket sätt har han... Han har ju varit tydlig i vad han vill säga. Hur menar du med tydlig? Kan han förklara det lite bättre? Jo, så här skulle jag vilja säga. Att Billström har gjort ett uttalande så här. Och det är med tydlighet så här mycket tydlig. Vad han i sitt uttalande som var så här stort. Och tydligheten är så här stor. Ja, det är glasklart. Tack till Jens Lena Lindegren. Du tycker att han inte har skett sig. Nej, man kan undra om han har gått retorikkurs hos min kollega här på andra sidan katedern. Han är ju mycket, mycket otydlig. Han säger först att... det stora problemet han gör, han gör två problem, jag menar två misstag. Här, till exempel... Jag kan ta undan hunden här. Ja, här säger han det här fatala uttalandet om de blonda, blåögda kvinnorna i 50-60-årsåldern som tar emot gömmeflyktingar. Backar du lite grann? Ja, här säger han det. Ja. Mm. Det han gör sen, det är att han staplar på med till påstående, säger han, så är det inte i verkligheten. Och det han gör sen, det är att han säger, de inhystes av sina landsmän. Och vad får du här? Jo, du får en kyrka. Han använt sig av en religiös retorik som inte alls går hem i ett sekulärt land som Sverige. Den här retoriken skulle gå hem alldeles utmärkt i vissa delar av USA till exempel som är mycket djupt kristna. Men den här kristna retoriken där man har först kyrkkroppen, sen har man halva tornet, sen har man tornet. För det han gör sen, och det vill jag verkligen understryka, det är ju att han sett, här tar jag en liten stor guldfärre, ja. Det är ju då själva tuppen. Tuppen, det är ju det här när han säger att han ångrar sig och han ber om ursäkt. Det här är ju den kristna tron i ett nötskal. Man säger någonting, man bygger en torn, sen kommer tuppen. Ja, jag måste ju säga att för att vara ett kyrktorn så ser det väldigt, väldigt ostabilt ut. Och man skulle kunna säga att Billströms uttalande kanske verkar ostabilt på något sätt. Men om man tittar på hans grundfundament, vilket är orden, så är de väldigt många. Och ibland kanske också motsägelsefulla och tvetydiga. Mm-hmm. Men han har ju väldigt många ord som han har sagt. Det är närmare bestämt 230 ord som han har använt. Och de här orden tillsammans bildar ju en mycket bred, man skulle kunna säga, regeringsbyggnad. Som ändå sitter här i regeringsbyggnaden och har orden som han säger. Och det gör ju att de ändå känns tydliga för de som lyssnar. Ja, man ska ju inte tro att retorik bara handlar om ord. Det handlar ju också om utseende. Och här vill jag visa på, nu river jag den här Billströmska kyrkan. Det han har gjort fel är givetvis att han inte har tänkt på sin egen approach. I det här budskapet han får fram, en blond och blåögd är bättre än en som inte är det. Då måste han givetvis själv blondera håret och ta på sig blå linser som lyser blått. Man ser att han är någon sorts halvfärgad person. Men han måste ju själv profilera sig. Han måste ju visa att jag är blond och blåögd, precis som de här snälla kvinnorna. Och det är där han har gjort ett misstag. Så jag vill lägga fram det här stora blåögat. Och nu har han ju fått en verbalt
verbala blåögon av Reinfeldt och av en hel del andra kritiker. Och jag tycker ett av hans stora misstag är just utseendet. Han ser inte bra ut. Nu river jag regeringen här. Så säger jag, Billström, han är som Kaknästornet. Han är stel och väldigt lång. Han står i mitten i centrum med alla journalisterna omkring sig. Och har en sån tydlig profil så att man kan inte undgå se honom. Vem fan åker till Kaknästornet i dagsdatorn? Ja, det är ingen jävla.